Och nu ska vi ägna en stund åt nästa projekt som handlar om interpretationsplanering. Som låter så där lagom abstrakt om man inte vet vad det är för någonting. Och om vi alla försöker att hitta våra stolar då. Så ska vi börja med att se på en liten berättelse. Som jag tror kommer strax. Så vackert det här. Men ack så kallt. Jag är inte van vid snö och kyla. Så jag måste bära djurskinnspälsar. Både utomhus och inomhus. För er som inte känner mig vill jag berätta att jag är drottning Blanka av Namur. Mitt namn är vida känt. Och somliga av er kan känna igen det i en liten oansenlig visa som brukar sjungas för barn. Rida, rida, ranka, hästen heter Blanka. Min make, Magnus Eriksson och jag, höll bröllop hösten 1335. Och året därpå kröntes vi i Stockholm till Svea rikes konung och drottning. Han var 20 år då och jag blott 18. Det var svårt för mig att lära mig det svenska språket och landets seder och bruk. Så till min hjälp har jag haft fru Birgitta, hovmästarinna och sedermera helgonförklarad. Hon är min handledare, men hon har också stort inflytande över min make. Han rådfrågar henne ofta. Om hur han ska förhålla sig till saker och ting. Hennes uppenbarelser vägleder honom. Bland annat har hon sagt att han ska lämna bistånd till hennes planerade kloster i Vadstena. Han ska dra i korståg till hedniska länder, fasta och ge tionde till de fattiga. Jag tycker hon är allt för sträng, men han lyder henne. När klostret i Vadstena står klart är vår önskan att bli begravda i dess kor. Det har vi skrivit ner i vårt testamente. Nåväl, idag är den 17 februari 1347 och vi befinner oss på Husby kungsgård. Vi har blivit väl mottagna. I förrgår besökte min make Kopparberget i Falun. Han var alldeles upphetsad efteråt. Han såg att det fanns goda möjligheter att stärka rikets finanser. Den där koppargruvan är precis vad som behövs, utbrast han. Jag har därför för avsikt att låta skriva ett privilegiebrev för Falu koppargruva. Alla hans skrivare finns på plats och skriver för brinnande livet. De skulle bara veta att detta privilegiebrev kommer att vara ett av de äldsta i original bevarade kungabreven som är skrivet på svenska. Jag tycker att jag också borde få vara med vid undertecknandet. Men det får jag tydligen inte. Av diplomatiska skäl är det icke lämpligt. Blev svaret när jag frågade. Ack ja. Ack ja, ack ja. Ack ja, ja, Eva Sandberg. Som är föreståndare för centrum, på Centrum för naturvägledning vid SLU. Om jag har fått rätt uppgifter. Det stämmer bra det. Du är så välkommen. Och du ska berätta lite för mig och Sandra vad det här med interpretation egentligen är för någonting. Just. Jag trodde det var en språkkurs, men det var det inte. Välkommen. Tack så mycket. Jättekul att vara här. Jag kommer som sagt från Centrum för naturvägledning. Vi finns vid Sveriges lantbruksuniversitet. Och på uppdrag och framförallt i samarbete med Naturvårdsverket. Så jag kommer lite mer från, i vår vardag så jobbar vi mer med naturvården. Därför är det särskilt kul. Vi har under ganska många år nu haft samarbete med Riksantikvarieämbetet och funderat på hur vi kan jobba mer tillsammans. Eftersom frågorna om kommunikation, om natur och kulturarv, i kultur och naturarv är väldigt mycket de samma, oavsett vilken sektor du kommer ifrån. Så ser vi att vi har all anledning att samarbeta. Och det har vi haft möjlighet att göra nu under, särskilt under det senaste året här med gruvuppdraget. Men jag ska som sagt, ska vi se om det här funkar. Ja, just det. Vi går vidare där. Andra hållet. Titta.
Tack. Ja, berättelserna om det här med interpretation, begreppet, som sagt, det lät abstrakt, tyckte du. Och det gör det ju, om man inte vet vad det handlar om. Och det handlar om berättelser om natur och kulturarv. Och det handlar om hur vi kommunicerar om natur och kulturarv. Och de möjligheter som finns i den här kommunikativa situationen. Ett särskilt förhållningssätt är interpretation. Så jag kan säga några ord om det. Vi rör oss lite från Bergslagen på några av mina bilder. Här är vi i Höga kusten och tittar ut över världsarvet som ju finns till för att det handlar om väldigt mycket om landhöjningen, den som är störst i landet här uppe. Vad är natur och vad är kultur? Klart, det här är ett naturfenomen. Hela den här bilden speglar en som en, det är som en liten landskapsmålning, våran idé om natur. Är också ett sorts kulturarv. Det är hela tiden väldigt integrerat förstås. Och för en besökare så är man ofta intresserad av båda perspektiven. Men interpretation, det handlar alltså om berättelserna om natur och kulturarv. Hur kan vi förädla de här berättelserna så att de så väl som möjligt når och blir en tillgång för de som besöker ett område? De här nyckelorden här, för de som verkar i de företag kanske som vill försöka ta emot turister och berätta om de här värdena som finns. Hur kan man växa på olika sätt genom fokus på berättelser? Och som sagt, för den som besöker en plats, hur kan man få den här fördjupade kontakten med platsen genom berättelser och hur vi utvecklar berättelserna? Vi har haft en gästforskare vid Sveriges lantbruksuniversitet några år. Han beskrev det här, vi frågade honom om hur han ser på interpretationens roll, den här kommunikationens roll. Säger att självklart för turismutveckling och för en besökare som kommer till en plats är det ju självklart helt centralt att allting praktiskt funkar. Att det finns ett bra boende, att det finns en fin vandringsled eller vad det nu kan vara på platsen. Att det finns ett museum, vad det nu kan vara. Mat, allt sånt. Men det som kan göra den här alldeles speciella upplevelsen, det är ett möte med en person som verkligen kan hjälpa en att få en koppling till platsen och på ett lite djupare sätt förstå den här platsen. Platsens själ brukar man prata om. Det är alltså skillnaden mellan en, som han uttrycker det här, den difference between a pleasant break and an unforgettable experience. Det där mötet med den här guiden som gav någonting alldeles speciellt. Ja, så interpretation då, vad är det? Det var någon som sa under projektets gång här, vad är det där ordet? Det är bara ett problem. Det låter så pretentiöst och konstigt. Vi har ändå valt tillsammans, RAE och vi på Centrum för naturvägledning, att använda det. Vi skulle kunna prata om tolkning, interpretation, precis som du var inne på, översättningar. Tolkning av natur och kulturarv, både den tolkning man gör som den som bestämmer sig för vad är det för berättelse vi ska lyfta fram på en plats och den tolkning som besökare gör. Interpretation. Vi har valt att använda ordet eftersom det finns en internationell professionskultur med utbildningar och forskning och väldigt mycket aktivitet just i natur- och kulturmiljöer där man samlas kring det här begreppet. Så begreppet i sig ska man inte liksom stanna vid, utan det handlar om kommunikation och kvalitet i kommunikation. Och det betonar interpretation. Man har sina rötter i amerikanska nationalparker på 1950-talet. Betonar förstahandsupplevelsen, alltså möjligheten att faktiskt få se och besöka saker på riktigt. Men också möjligheten att skapa en personlig relation och få en känsla av sammanhang på något sätt på den platsen som man befinner sig. Meningsskapande. Så det är i fokus. Interpretation, vad kan det göra? Vad kan sån här kommunikation göra? Vi kan förstås fördjupa kunskap, vi kan... Ofta när man kommer till en plats så finns det väldigt mycket fakta. Och vi är ofta väldigt intresserade av att förmedla de här fakta. Vi pratar ju om förmedling och information så ofta. Och fördjupa kunskap kan man ju verkligen göra på olika sätt. Man kan förstärka upplevelser förstås. Berättelsen vi hörde här alldeles nyss är ett sätt att lyfta fram en röst i det förgångna och göra den levande för en person och därmed förstärka upplevelsen av platsen. Vi kommer föra mer om de här berättelserna
från Husbyringen sen. Vi kan också utmana tänkande, stimulera besökare att själva fundera och reflektera över det man upplever på platsen. Allt det här kan man göra, allt det här är viktigt. Det som vi vill trycka på och särskilt lyfter fram och tror behövs, det är att, som det stod i programmet också, en förskjutning. Vi har kanske i alla fall ifrån både natur- och kulturmiljövård ägnat oss ganska mycket åt den här idén om att vi har så mycket fakta som vi vill. Man kommer till en kyrka och så får man veta hur hög den är och vilket material den innehåller och vad det är för stil. Men varför ligger den här, alla de där frågorna runt omkring? Det får man ofta inte. Så att de här aha-upplevelserna, alltså det egna tänkandet, det är det vi vill röra oss mot ifrån den här kanske lite mer traditionella faktaförmedlingen som vi ibland ägnar oss åt där ute. Ja, så här tänker många kring kommunikation. Den gamla modellen som fortfarande förekommer i kommunikationslitteratur. Man tänker sig att man har en infokälla, en sändare och en mottagare. Och det enda som kan störa detta är möjligtvis något brus, en störningskälla. Och så når man en destination som kan vara att folk ska bete sig på ett visst sätt eller veta någonting särskilt. Och det här är ju förstås en ganska förenklat sätt att se på kommunikation. Ett sätt att beskriva interpretation som jag tycker är ganska fint som kommer från Storbritannien, det handlar om att avslöja landskapets gömda berättelser, levandegöra platser, företeelser och idéer, utmana tanken, bjuda på minnesvärda upplevelser, synliggöra vårt natur- och kulturarv genom att fördjupa förståelse och vidga perspektiv. Ett sätt att beskriva idén bakom hur vi tänker kring interpretation. Ja, sen är det ju det här med besökarna också. Nu, de flesta nöjer sig ju inte heller längre med de där faktauppgifterna om kyrkan. Man vill ha mer. Besöket är en del av ett identitetsskapande. Det är liksom jag och Lilla Sjöjungfrun här. Och jag vill gärna ha en selfie med mig och Lilla Sjöjungfrun. Nu har vi rört oss till Danmark. Och gärna dela det med mina vänner. Ett identitetsskapande. Många vill också ha en känsla av att man får på något sätt vara med och bidra. Kanske också bidra med sina berättelser till en plats. En traditionell indelning och det som är då viktigt om man verkligen ska ta på allvar det här med besökares meningsskapande är ju att försöka förstå och dela in besökare kanske mer inifrån det här double income, no kids och den typen av beskrivningar. Ett sätt är Falks besökartyper, browsers, de som bara kommer till en plats och lite snabbt bläddrar igenom, tittar snabbt igenom en utställning eller vad det kan vara. Facilitators, de som är där för att underlätta ett besök för någon annan. Upplevelsesökare, de som kanske kommer till platsen för att få göra någonting man aldrig har gjort förut, kanske tillsammans med sin familj. Sen finns professionals. Alltså de som är proffs och som är väldigt, väldigt intresserade och gärna vill veta allt och ha alla faktauppgifter och fördjupad kunskap på olika sätt. Och så rechargers, det är en grupp som kanske söker efter någonting som är lite transformerande för dem själva. En djupare upplevelse av kulturarvet på något sätt. Det kan vara bra med sig att alla de här olika typerna besöker våra platser och de har olika förväntningar när de kommer till platsen förstås. Och så kan man också röra sig mellan de här också under besöket förstås. Ett problem för att återknyta till det här med faktaförmedlingen är att vi ofta kan falla i fällan att planera för professionals när vi själva är extremt intresserade av någonting. Det är ju ofta en ganska liten del av besökarna trots allt. Ja, så att det interpretation handlar om uppmärksamhet på detta. Kommunikationsprocessen och meningsskapandet som sker. Här har Länsstyrelsen i Halland satt upp en skylt som handlar om kvarnen, Särdalskvarn som ligger på Hallandskusten precis där slätten höjer sig lite från havet och det vindarna skjuter in kraftigt. Slättens fullriggare. Och då har man satt upp en skylt och berättat om den här byggnadsminnesmärkta platsen. Så kommer besökare och läser skylten och här har vi den här situationen där meningsskapande på något sätt sker. Ett fenomen som vi vill sätta uppmärksamhet på, någon typ av media, en guide, en utställning eller en skylt, vad det nu kan vara, en audioguide, och så besökarna. Och det här är ju vad som sen händer, vad det är för meningsskapande som faktiskt sker här i en väldigt komplex process förstås. Social interaktion och
beroende på vad man har för idéer med sig som besökare och hur man ser på världen. Och också den som har producerat materialet, hur man tänker kring vad man vill berätta och vem man tänker sig besökaren är. De här besökarna här, det är mina döttrar och jag var ganska så här fascinerad av att de faktiskt gick och läste på en skylt som länsstyrelsen har satt upp och inte sig kvar. Men det visade sig att de tyckte det var fascinerande att vara lite blind punktskrift. Och för dem var det väl ett sorts meningsskapande att ja, man kan göra punktskrift på såna här skyltar och så berättar man. För de som inte kan se, då kan de läsa med fingrarna. Kanske inte så mycket om kvarnen. En kulturmiljö som för dem handlar mer om att man kan köpa glass där än så länge kanske. Ja, men den här idén om hur kommunikation sker i förhållande till den ni såg förut med någon sorts sändare-mottagare-relation är väldigt viktig att ha med sig i det här kvalitetstänket. Sen var rubriken tematisk interpretation. Och det här är då en särskild sorts interpretation som är väldigt många som arbetar med interpretation som verktyg använder. Och det handlar om att när du som den som ska bestämma dig för vilken berättelse av alla tusentals berättelser som finns du ska välja, så att du hittar ett tema. Och det handlar inte om att hitta ett ämne, kvarnar vid Hallandskusten, utan att hitta någonting som handlar om, som ger mening för dig kring de här. Vad är din huvudpoäng? Vad är det för huvudidé som du skulle vilja kommunicera? Det är temat. Det kan till exempel vara att för 100 år sedan så var det här högteknologi och det sätt man tog vara på energi. Kvarnarna representerar det och vi kanske kan lära oss någonting av för framtiden om också om hur man använde energin på den tiden. Det var kanske inte något jättebra tema, men ni förstår poängen, alltså från ämne till en idé om det här som man ser. Och i detta finns då större möjlighet för den som har en idé om vad man gärna vill kommunicera och gärna vill att besökarna ska ha med sig när man går därifrån. Och besökarens fokus och möjlighet att orientera sig i all den här informationen som man ofta får på en plats. Så det är tematisk interpretation. Hitta ett tema i sin berättelse. Väldigt så. Ja, en huvudidé, poäng som du själv utgår från och önskar att dina besökare fångar upp och reflekterar kring. Näst sista bilden där. Helt oavsett det här med förstås, som är jätteviktigt om man ska tänka utveckling av natur- och kulturarvsturism, om hur besökare faktiskt känner sig omhändertagna och hur de får tillgång till platsen genom de här berättelserna, är det en möjlighet, och det knyter väldigt mycket till det vi hörde där alldeles nyss, delaktighet i de processer som när man jobbar kring interpretationsplanering så kan delaktighet skapa. Dels kan man bjuda in besökare förstås att vara delaktiga i dialog kring kulturarvet. Det är en stor och viktig möjlighet i den här situationen. Men dels är det också en möjlighet för en plats att samlas kring berättelser och att prata om. Har vi någon gemensam idé om vilka teman som är viktiga när vi bjuder folk till långbarn eller vad det kan vara? Och det här understryks, det här perspektivet som många av er vet i olika konventioner, landskapskonventionen. Allas hitta former. Vad finns det för arenor för människor att vara med och diskutera vilka värden vi ser i landskapet, vilka värden landskapet har? Farokonventionen, som också, där man också lyfter upp heritage communities, alla som känner, är intresserade av och känner ett ägarskap till kulturarvet. Hur skapar vi möjligheter för dem att kommunicera? På det sättet kan ju också upplevelsen bli då del av ett lärande för hållbar utveckling. Vi kommer ju tillbaka till det här på eftermiddagen sen. Ja, jag slutar med en bild från Långban igen, i Vinterskrud istället från förra året när kollegorna från CNV var där. Dialog, delaktighet, en väldigt, väldigt viktig del i interpretation, en viktig möjlighet. Och att inte bara prata om det som har varit utan också om framtiden. Jag tycker Långban globala, som ni har haft som en sorts slogan, såg den här presentationen nu, är ett fint tema. Den här idén om att till Långban har folk kommit i alla tider och haft med sig idéer, och det gör man idag också. Och ur de här idéerna så växer framtiden. Tack! Tack så mycket, Eva. Tack ska du ha. Tack så mycket.
Väldigt kort innan vi resonerar lite. Det här, vad är det? Det här är gruvuppdragets skriftsamling som ni kommer att få i eftermiddag. Det här är den dokumentation som vi kommer att göra ifrån projektet och bland annat den här skriften som Susanne nämnde innan idag. Och en skrift som också kommer att komma i det här projektet då. För att vad vi ville uppnå med interpretation, vad ville vi liksom göra här? Och då ser ni att det var ju min fråga. Ja, men jag hoppar över. Ni ser att vi liksom har förflyttat oss från att hur kan kulturmiljö vara en resurs för att leva och bo och skapa livsmiljöer och boendemiljöer kring att nu titta då på hur kan kulturmiljö vara en resurs för besöksnäringen egentligen. Mm. Och då när vi gjorde 2014 en behovsanalys i hela Bergslagen tillsammans med alla aktörer som jobbar där. Bland annat Bergslagssatsningen och de här platserna som ni har träffat. Och då fanns det ett behov där att utveckla produkter. Det var viktigt och man såg, man behövde hjälpmedel, verktyg, redskap för att kunna söka sig fram kring hur utvecklar man egentligen produkter på i industrihistoriska miljöer, bergshistoria. Och då, vi som har jobbat med interpretation känner till, precis som Eva berättade, att det finns en hel uppsättning med verktyg, kommunikationsidéer kring meningsskapande kommunikation. Och då ville vi göra en metodprövning helt enkelt. Att se, kan interpretationsplanering och interpretation med alla de här verktygen och idén om meningsskapande, inkluderande, bildning, lärande och alla de värdena, kan det också bidra till att besöksnäringen kan utveckla sina verktyg för att skapa produkter som säljer. Och då bygger det någonstans på platsens värden och att människor tycker att den viktigaste produkten är den aha-upplevelse som man kan få genom att förstå och skapa mening av platsen. Mm. Så det var idén med att pröva interpretationsplanering. Och då gjorde vi det tillsammans med Bergslagssatsningen på 5 olika platser i Bergslagen. Och de fick då tillsammans med CNV försöka förstå interpretation och göra en planering för interpretation för respektive plats. Och sen så fick de möjlighet att utveckla en produkt, att förverkliga en av de produkterna som man har tagit fram i sin interpretationsplanering. Så det var det ena syftet, att pröva den här metoden praktiskt. Mm. Och det andra syftet var att beskriva den här processen. Kan interpretationsplanering fungera på andra platser? Kan ni använda det i er verksamhet ute? Och det har man då dokumenterat i en metodanledning från CNV också som finns i den här boxen. Som finns i boxen. Mm. Då fick vi ihop det. Ja. Jättebra. Och jag har redan lärt mig mer om detta. Och det som jag tycker är mest fascinerande, Lena, det är ju att förr så fick man tilldelat att så här är det. Nu får man en chans att själv förstå och faktiskt skapa en egen mening i platsen. Och det låter lite vågat från Riksantikvarieämbetets sida. Så jag får tolka historien själv i fortsättningen. Det kan vi ta på lunchen sen. Det är en ganska het fråga skulle jag vilja säga. Men det kan vi prata över på lunchen. Ja, det var inte bara ett skämt. Då tar vi lite konkreta exempel. Och vi ska ta oss till Stripa, Gruva och Husbyringen tror jag. Och de som kommer hit är Åsa Jönsson Karlsson som är vd på Stripa Gruva. Och Jan Stagenmark som är ordförande i stiftelsen Husbyringen om jag har förstått det rätt. Ja. Ni är så välkomna, varsågod. Tack så mycket. Jag tror vi möblerar om lite så vi inte ramlar Absolut. Ner här, Jan. Eller? Ja, bestäm du, det blir bra det. Jag är då Åsa Jönsson Karlsson. Jag är egentligen inte bara vd i Stripa, utan jag är vd i Besök Linde AB. Som har ett badhus och en multiarena. Och sen under våren 2015 fick vi även tillgång till Stripa gruvmiljö. Så det är ganska nytt för oss. Men vi har varit med i de här projekten som Intresseföreningen Bergslaget har varit sen vi fick tillgång och hamnade då i det här projektet som inte var så lätt ifrån början. Stripa järngruva är så gammal att ingen vet när hon först blivit uppfunnen och bearbetad. Det var vad vi hade att utgå ifrån. Det var en riktigt gammal järnmalmsgruva som hade sina glansdagar under 1930-1977. Efter det så var det en privatperson som köpte upp området och bedrev lite av gruvdriften fortsättningsvis fram till 2001.
Därefter påbörjades arbetet med att Stripa blev ett byggnadsminne i december 2006. Idag så är det ett besöksmål. Vi har hyresgäster på området, så vi uppfyller de fyra K:na som jag har lärt mig av Jan. Man ska ha kultur, man ska kunna kissa, man ska kunna dricka kaffe och man ska kunna köpa något. Det gör vi i Stripa idag. Vi förstod oss inte riktigt på det här från början, om jag talar för mig i alla fall. Vad var det här med interpretation och vad skulle vi göra? Men vi var ganska snabbt framme i min grupp i Stripa med att vi ville ha en ljudupplevelse. Vi ville tillföra de gamla ljuden som hade varit i området. Så vi fick hjälp av projektet, så vi har installerat i flera av de olika byggnaderna. Ser jag att vi har ganska många byggnader, så har vi fast ljud, så när man kommer in i till exempel det vita huset längst bak som är anriktningen, det var det ljudet som låg de här skakborden när ni kom in, de finns i det huset. Så när man kommer in där så hör man. Borden fungerar inte, men man kan ändå höra ljudet fortfarande. Men man kan även trycka på en knapp och få en historia berättad om vad som hände i just det huset. Vi kan också använda ljudet ute på gården så att vi kan ha bakgrundsmusik eller vi kan prata i en mikrofon så det hörs i alla byggnader och ute på gården. Vi fick det här helt färdigt nu under hösten 2016. Så vi hade inte någon möjlighet att hinna testa det på alla våra besökare som var under sommaren. Men vi har testat det på några utvalda grupper nu under hösten efter att allt blev installerat. Och känslan var precis som Lena och Eva har pratat om. Att man skulle förmedla en känsla så besökarna fick tänka själva och se om det gav något mera än att man som guide bara berättade. Så vi försökte få till en dialog istället med alla våra gäster och besökare. Och det vi fick till oss i undersökningen, det var att det vart en större förståelse med ljudet. Man kunde förstå hur det hade låtit när gruvan var i full fart. Men också att det blev lite kusligt, tyckte de. Det är ju lite förfallet och det är en speciell miljö i Stripa som vi har behållit. För Stripa är unik på sitt sätt att alla gamla maskiner och sånt står kvar. Man har bara stängt dörrarna och gått därifrån. Så det var en hel del som tyckte att lite creepy var det. Men själva interpretationsarbetet, vi gjorde också de här temana som Lena pratade om också. Så att vi ska ha ett tema på platsen. Det var inte så lätt, men det fanns mycket historier. Så det vi tog med oss väldigt mycket, det var att det blev ett samarbete. Vi hade Länsstyrelsen i Örebro med oss. Vi hade vår kulturenhet i kommunen med oss. Vi hade intresseföreningen Bergslaget. Vi hade de andra noderna. Vi fick ett samarbete. Det tyckte vi var den största vinsten med allt. Att man hamnade i ett sammanhang. Det var inte bara Stripa, utan vi blev verkligen Bergslagen. Det skapar också sidoprojekt i och med att vi samarbetade. Länsstyrelsen gav ett uppdrag till kulturenheten som hjälpte oss att ta fram teman, så vi behövde inte göra allt jobb själva. Det tyckte vi var väldigt bra, samarbetet. Men det var lite tufft. Det var ett ganska kort tidsram, tyckte vi. Det var mycket skriva, våran interpretationsplan. Det var mycket som skulle skrivas som vi inte hade förstått det från början. Men det blev bra. Det blev, när vi väl hade fått ihop allt så fick vi en röd tråd över hela området. Och själva ljudet var det som knöt ihop effekten. Så det var väldigt mycket positivt. Jag lämnar över till dig, Jan. Ja, tack. Jan Stagemark heter jag. Jag är ordförande i stiftelsen Husbyringen. Jag är ingen akademiker. Jag är entreprenör ute i fingerspetsarna. Jag är biodlare.
har 5 miljoner bin och driver tillsammans med min sambo 2 stycken gårdsbutiker. Då vet ni ungefär lite vad ni har med. Men i alla fall ordförande i stiftelsen Husbyringen, och det är Sveriges första ekomuseum. Man kan röra mig lite här utan att tappa kontakten med. Sveriges första ekomuseum, det grundades 1970. Och alltså 47 år av erfarenhet har vi med oss. Världens första ekomuseum grundades 1971 i Frankrike. Men det bjuder vi på. Vi nöjer oss med att vara Sveriges första ekomuseum. Och det är vi oerhört stolta för. Ordet ekomuseum var inte uppfunnet när vi startade. Utan det var en natur- och kulturvårdsled som går fram här i landskapet. Vi är ju inte en enda punkt, vi är inte en enda ort eller någonting sånt. Utan vi är en 6 mil lång natur- och kulturvårdsled som går fram då i landskapet. Så här, vi är i norra delen av Hedemora kommun. Hedemora ligger söder om oss, väster om ligger Falun och öster ligger Gävle och Hofors. Då vet ni ungefär geografiskt var vi är någonstans. Och runt den här 6 mil långa natur- och kulturvårdsleden så kommer man då att träffa på allt möjligt. Och det är järn, det är munkar, det är riddare, det är drottning Blanka, det är lärarinnor, det är skogsfolk och det är allt möjligt. Och eftersom det här med gruvuppdraget handlar ju om kulturen, så vi lämnade då naturen åt sidan i det här inledningssidan. Och som du sa, vi är ju då grunden, eller det här 4K-rörelsens vagga. Kommer ni ihåg vad det 4K-rörelsen stod för nu då? Kissa, ja. Köpa kaffe och kultur. Kan man uppfylla de här 4K:na, då kommer besökarna också. Missar man på någon av de här, ja, då blir man inte intressant. Och så det finns, vi håller ju hand om den infrastrukturen här. Det är inte vi som är, håller igång verksamheten. Vi driver 2 egna museer och ett besökscentrum. Men resten är ju de privata aktörerna, entreprenörerna och föreningarna här som ska driva sin verksamhet. Vi har skyltat upp det här på 30-tal olika ställen. Vi har en besökscentrum, vi har en hemsida, vi har massor av jättebra informationsmaterial och vi har nu en app. En helt fantastiskt fin app som ni kan ladda ner. Vi har ju faktiskt räknat med att vi ska få 250 nya nedladdningar idag. Fråga mig inte hur man gör, men det finns någonting, i alla fall min telefon som står App Store, och där kan man söka på Husbyringen. Och vi vill ju förbättra våran app, tänkte vi. Och då passade det bra då när det kom då den här med interpretationen. Och syftet nu med det här då, det var ju att vi ska få en vägledning för våra guider. Aktörer skulle få en sammanhang och en bättre förståelse för Husbyringen. För det spretar ju väldigt mycket ut i det här. Det är en hembygdsförening där, det är en bruksförening där, det är en älgpark där, det är en biodlare där. Och alltihopa är de här kulturella och besöket. Och för att få ihop de här, att vi ska tänka ungefär samma sak, det ska vi inte göra. Men vi ska känna oss stolta för Husbyringen och få en förståelse för varandra. Så då är också bra då med interpretationen. Och sen var ju då det här med ljudsättningen av appen. Jag kommer ju då försöka leda er fram till, vi kom fram till det, vårt budskap, tema, berättelser och mål. Men det återkommer jag till. För nu ska vi försöka grotta ner oss lite hur det gick till. Det var ju för ett år sedan och en vecka sedan. Då satt vi på någon stor herrgård i djupa Värmland, eller var det Västmanland någonstans? Ja, i Färna. I Färna herrgård. Ja. Och titta på varandra och fundera vad vi har gett oss in på. Ja. Om vi var tröga eller de som skulle lära oss vad interpretation var otydliga, det vet jag inte riktigt. Nej. Men det var någon kombination där. Ja. Och vi åkte hem och så skulle vi berätta sen för våra grupper. Ja. De vi hade varit ut då, jag har tagit en konstnärinna, jag har tagit en guide och lite andra människor då, runt Husbyringen då, som har verkat där och hade lite nya tankar och så, och lite gamla tankar också. Och jag kanske hade de äldsta tankarna om vad Husbyringen var. Så har man 47 år med sig i ryggsäcken så tror man ju vad man vet vad man håller på med. Och så var det ju inte. Utan vi skulle komma fram till att vi ska jobba på 2 sätt. Vi ska ha ett underifrånsperspektiv och ett jämställdhetsperspektiv. Och så ska vi sätta på oss besökarnas glasögon.
Och sen ska vi grotta in oss i den här verksamheten. Hur kom den upp? Du, den där, det var ju sista trycker... bilden det där. Det ska ni inte se nu. Du får trycka själv. Ja, ja, har du tryckt? Nej, jag har inte tryckt. Så. Jo, vi ska ju grotta in oss i den här verksamheten då. Och då gäller det att lyfta på varenda sten. Och efter den här husberingen så finns det ju unika värden. Det finns historia, det finns kunskap och mycket skrivet och dokumenterat. Eftersom det finns ju mycket järnbruk. Och järnbruk ända från medeltiden. Så det finns ju dokument ända från medeltiden och framåt. För de var ju duktiga på att dokumentera både med kartor och skrift. Och allting finns bevarat. Och så har det skrivits en massa då från... Hög och låg har skrivit om husberingen eller olika saker runt omkring den. Och det första vi ska ta fram nu, då, så vem är besökaren? Och nu kom vi faktiskt fram till, men det var faktiskt för ett år sedan att besökaren heter Ove, 67 år och lite butter. Inga liknelser med filmen i övrigt, men han tror han vet. Och han har en fru med sig. Som också är intresserad, men det är liksom Ove som har tagit initiativ för att åka till husberingen. Och då har vi klart för oss hur besökaren var. Sen har vi då, hur förträffligt att räkna upp vilka andra besökare vi vill ha. Vi vill ju ha barnfamiljer och voppis och dinkis och allt vad de heter. Och det är det vi ska få, det har vi tänkt. Så gjorde vi en SWOT-analys. Och det är väldigt viktigt att... Gör en sån här SWOT-analys och se våra styrkor och svagheter och hot och möjligheter. Och det här kan man göra om efter ett år, eller två år, eller tre år. Och få se var man hamnar då någonstans. Hur tänkte vi då? Varför gjorde vi så? Och hur tänker vi nu? Och det kan ju vara intressant när vi kommer då med den här interpretationen, var vi hamnar någonstans. Och efter allt uppar det där, efter några möten med vår grupp och sånt där och funderande, så ramlar poletten ner. Har ni varit förälskad någon gång? Skrattar ni? Har du varit förälskad? Absolut. Vad fint. En del kanske är det nu, en del har varit det och en del är det ständigt det. Vet ni, man åker någonstans så träffar man någon, en person. Och så blir man nyfiken på den där personen och lite attraherar sig. Och man ställer frågor och lyssnar gör man. Stort öra och man blir en dialog med varandra. Så åker man hem. Och så berättar man för alla som vill lyssna på vilken fantastisk person man har träffat. Och man har ju längtan där i så att man vill tillbaka igen. Och det är väl ungefär vad interpretationen handlar om. Ja, en förälskelse till platsen. Ja. Och då gäller det att göra då husberingen eller din gruva nu då, så pass intressant att man får det här. Och då allt som hände efter husberingen nu kommer under fund att det är ju en väv. Det är inte munken, det är inte riddaren, det är inte sömmerskan, det är inte lärarinnan och det är framförallt inte drottning Blanka. Utan det är en sammelsurium av alltihopa som man stickar ihop. Gör man det man väver? Nej. Håll inte. Jag ser det på det. Ja. Men få ihop allihopa det. Och då blir ju vårt budskap nu. I husberingen till när vi satt i det här jobbet då. Att vi vill utmana nyfikenheten, stimulera tankar hos besökarna så det kan skapa sig en egen mening om platsen. Dialog istället för monolog. Och det vi vill förmedla ska vara koncentrerat, kortfattat och bygga på egna erfarenheter samt vara minnesvärt och tillfredsställande. Teman, det tematiska som jag vill rinna på. Och då vill vi då att varje besökare ska få ta sig med sig hem. Eller berätta då för en vän. För de som vill lyssna då. I husberingen finns ett sammanhang och helhet som bygger både på kontraster. I både innehåll och tidsperioder. Temat ska fungera som en kompass för våra beslut. Och den här väven som bildas av alla de här teman. Då, det är en mångfald av berättelser. Täthet av upplevelser. Man reser i egen takt i överraskande vackra trakt runt husberingen. Kreativt i alla tider och så är det en tidsresa.
Huvudtemat då blev ju då berättelse för oss. Och de här berättelserna, ung som gammal, nutid, dåtid, kvinna som man, en väg, två väg. Och eftersom vi hade då det här, våra perspektiv på jämställdhet, så fick männen 50% av rösterna. Fick den nästan faktiskt. Vi tog fram 20 röster på de här platserna nu. Det finns några som utmärker sig lite då. Det är Silvitteå, Stjärnsund, Kloster, Husby och Långsyttan. Det är lite 5 större platser och lite mer viktiga platser. De andra är inte oviktiga heller, men det tog fram ungefär 4-5 röster per plats. Vi tog fram många, många fler där, men så fick vi naturligtvis gallra då. Och så gav vi uppdrag då till Agneta Barle som sitter här där bak. Och hon gjorde manuserna. Hej Agneta. Fantastiska manuser. Ni har ju hört den här drottning Blanka när hon var då 1347 på Husby kungsgård. Ni ser kungsgården, den gula längst ner till vänster där. Och tillsammans med kung Magnus Eriksson. Och det var inte kungen som vi tog fram. Han fick inte berätta sin historia. Då har ni förstått hur det där blivit. Utan nu fick vi den iakttagerskan. Hon som inte fick vara med kunde kanske berätta det här på ett annat sätt än verklighet som hon uppfattade hela. Och här då trängs då barnmorskor, lärarinnor och drottning Blanka bland annat då med kungar, universalgenier som Kristoffer Polhem och de Laval. Och det var väldigt viktigt för oss att ta fram kvinnan i historien. Hon var faktiskt inte så svår att hitta här. Det finns väldigt mycket skrivet och dokumenterat efter Husbyringen. Och nu ska jag fram den där texten som ni inte har läst någon redan här. Här, Agneta Barle, som så förträffligt som ska skriva manuserna då, sammanfattade här vår interpretation och våran, det vi skulle ha med i berättelsen. Att i Husbyringen möter du män och kvinnor i olika åldrar från olika tider och i olika samhällsklasser. Det har levt och verkat runt Husbyringen. En annan sak som förenade med deras ovanligt starka drivkraft, framsyn och förmåga till nytänkande. Somliga har gjort tydliga avtryck i historien, andra har levt mer i skymundan. Men där har alla, var och en på sitt sätt, drivit utvecklingen framåt. Det var vad vi ville förmedla med våra berättelser i våran app. Vi har ju mål för det här. Man ska ju inte göra någonting utan att kunna bevisa då för uppdragsgivaren eller omgivningen att titta vad bra det här blev. Mätbara mål, till exempel antal nedladdningar i våran app. Vi väntar att det ska öka med 250 stycken idag. Besöksantal, flera aktörer. Och besöksantalet, det rör sig då ungefär 200 000 människor runt Husbyringen. Man kan besöka en plats eller hela Husbyringen eller komma tillbaka och besöka en annan plats igen. Och hur har vi då skapat engagemang för besökarna och utvecklingen för besöksmålen? Nu var det ju så här att det här kom ju så lägligt precis när vi skulle starta vår säsong. Då skulle vi börja med interpretationsplanen och alltihopa det här. Och det var ju inte lite jobb, eller hur? Det var ju massor av jobb att skriva och greja och dona. Men däremot har vi ju då i alla fall gjort om guidningen på Polens museet, Sveriges enda museum över Kristoffer Polen i Stjärnsund, att den har blivit en interpretationsguidning där man får en dialog och får folk delaktiga när man går på museet. Och ljudsättningen av appen. Jag antar att min tid är snart slut, eller? Ja, bra. Vi ska träffa de andra aktörerna och sånt där. Men det är två saker ska jag i alla fall säga att det är väldigt viktigt i alla fall. Det kortsiktiga som är väldigt positivt, det är ljudsättningen av appen. Men det långsiktiga, det är ju då det här med att det här betyder ju att vi måste få en utveckling på Husbyringen och en överlevnad. För vi måste särskilja oss ur allt brus med allting annat. Era gruvor, Stripa gruvor och Skansen och Gröna Lund och Axma Bruk och allt vad det heter. Alla vill ju ha besökarna. Och kan vi då särskilja oss med det här med interpretationen, så tror jag att vi är en bra bit på väg. Mm. För då kommer vi att vinna. Absolut. Och då blir det, ta till det här med interpretationen och försök att göra det också på när ni är och verkar också. För då blir det rätt från början. Tack. Tack så mycket. Mm.
Tack så mycket. Och visst är det härligt med entusiaster, människor som verkligen lever för sin idé. Jag tycker det är underbart varje gång. Tack ska ni ha. Jag har en fråga till er. Ni ska inte komma undan så lätt. Lärdomar. Nu har ni berättat väldigt engagerat om vad ni gjorde och lite om de svårigheter ni mötte och så. Vad var lärdomar som man kan skicka med till de här? Någonting som ni tänker, tänk på det när ni börjar detta. Mycket jobb, sa du. Ja. Man ska ha människor runt omkring sig som inte har skygglappar och människor som vill någonting. Det är väldigt viktigt. De som är åviga eller motsatta och funderar, det är nog ingenting. De ska man inte ha med sig, utan man ska anges med positiva människor. Det var väldigt viktigt för mig i alla fall. Ja. Och det var värt allt det jobbet. Det var värt att grotta ner sig i varje stycke. Man vänder och vrider på varenda sten och man har verkligen valt det våran grupp tyckte var bäst. Så det var värt det. Ja. Och nu vet alla vad interpretation är också. Era grupp. Ja. Ja. Det är bra nu. Stort tack hörni. Tack så mycket. Jag tror också att Jan har en jättepoäng med att bygga framgångsrika projekt på de som vill och strunta i de som inte vill. Det tror jag är en bra utgångspunkt i alla sammanhang. Vi fortsätter med lite metodfrågor och lärdomar i övrigt. Lena Malmström från CMV. Varsågod och ge din del av historien. Tack. Hej. Ja. Det var fantastiskt roligt att vara här och höra om de här färdiga produkterna som jag faktiskt bara har sett lite grann av innan idag. Jag ska se om jag klarar den här blipparen. Jag heter alltså Lena Malmström och kommer från Centrum för naturvägledning. Och våran roll i det här projektet har ju varit att på uppdrag av Riksantikvarieämbetet och i samarbete med gruvuppdraget och Bergslagssatsningen testa den här metoden för interpretationsplanering. Det har vi gjort då, som ni har fått höra lite om, i samarbete med 5 olika kulturhistoriska platser i Bergslagen. Stripa och Husbyringen, som ni just har hört om. Långban, som ni känner sedan i morse. Och sen så Avesta och Högbobruk. Och de här är ju väldigt spännande kultur- och industrihistoriska platser. Och det som inte syns på de här bilderna, men som vi har börjat nosa på lite också, det är att det här är platser som idag har väldigt många aktörer. Det är allt ifrån kommuner och museer till pralintillverkare, biodlare och så vidare. Många olika verksamheter, många aktörer och därmed också många olika berättelser och många olika perspektiv som man vill förmedla till många olika besökare med sina intressen och önskemål. Så för att förtydliga bilden av varje av de här platserna och deras värden så har vi arbetat tillsammans med platserna för att samlas kring varje plats berättelser. Någon sorts gemensam nämnare för just den platsen. Och varje plats har fått göra en interpretationsplan och utifrån den då också ta fram i alla fall en produkt som vi kallar det. Det har kunnat vara en aktivitet eller en, ja, som ni hörde, en ljudanläggning och så vidare. Vi har från CNV har varit med och väglett genom den här processen efter bästa förmåga. Ibland kanske lite otydligt, men med ökad klarhet tror jag. Vi har också lärt av de här platserna genom processen. Och erfarenheterna har vi då samlat i den här metodhandledningen som vi alla kommer att få senare i eftermiddag. Den ingår i Riksantikvarieämbetets skriftsamling.
Och den består av två stycken delar. Det första är en introduktion till interpretation och tar också upp vad poängen är med att använda interpretationsplanering. Det utgår lite från det som Eva har berättat om här tidigare. Den andra delen, där vi försökt göra en väldigt konkret och handfast steg för steg handledning för hur man kan göra en interpretationsplan. Utifrån de erfarenheter vi har på platserna så har vi försökt lägga in råd och tips, varningar för fallgropar. Vi har lagt in övningar och det finns också mallar som man kan använda i själva skrivarbetet. Och metoden då, som vi har använt i den här processen, går i väldigt stora drag ut på detta. Ni kan ju läsa detaljerat om det här sen i planen. Men det viktiga är att bjuda in så brett som möjligt av de aktörer som finns på platsen. Och att tillsammans då arbeta igenom ett antal steg där man försöker lära känna sin plats, de berättelser som finns där och de värden som man vill förmedla till besökaren. Och att man också försöker lära känna de besökare som man har redan idag och de som man skulle vilja ha i framtiden. Utifrån de här, den här inventeringen och den här kunskapsinsamlingen så kan man sedan då planera sina verksamheter framöver. Produkter och aktiviteter som man vill använda sig av för att möta besökaren. Så, ganska mycket praktiska tips i metodhandledningen. Men vi har också gjort en del lite mer övergripande erfarenheter. Och de tänkte jag vi ska titta på ett urval här. Jag använder några citat här från de utvärderingar vi har gjort längs den här processens gång. En av de stora poängerna med att göra en interpretationsplan, det är ju att man får ett verktyg för att arbeta igenom platsen här. Åsa nämnde att ni har fått göra en ordentlig genomlysning av alla aktiviteter och verksamheter som finns där. Det ger då en gemensam syn på platsen och att man vet hur man ska arbeta tillsammans och i vilken riktning. En annan viktig sak är det här som nämndes också, att man samlas kring en sorts gemensam berättelse, eller ett huvudtema. Det hjälper aktörerna att sortera bland sina, de berättelser man ska förmedla. Det är väldigt lätt hänt att många aktörer på en plats, man har ju oftast en väldigt stor entusiasm för just det man själv håller på med och vill väldigt gärna berätta väldigt mycket på en gång. Och att då ha en gemensam plan för vad som är i alla fall huvudriktningen, det är helt enkelt till en väldigt stor hjälp för att sålla. Men att arbeta med ett huvudtema eller en berättelse, det innebär inte att det är den enda berättelsen som man får berätta om en plats. Absolut inte, utan det är snarare en tanke att man samlas kring en huvudidé, ett huvudtema. Och till den så kan man då knyta varje verksamhet eller varje aktörs olika perspektiv. Det ger en sorts ramverk som för att förtydliga. Den här tydligheten som då förhoppningsvis uppstår bidrar till ett gott värdskap. Under arbetets gång så kom till exempel Högbo Bruk fram till att de skrev in i sin plan att alla som arbetar på Högbo Bruk, oavsett vilken roll man har, så ska man känna sig trygg i att kunna berätta i 5 minuter om Högbo Bruks gamla och nya historia. Och det här är viktigt för att alla blir då delaktiga i att berätta historien om platsen. Men man är också, blir mer medveten om att man också är en del av platsens historia. Mycket konkret så kan det här ganska genomgripande arbetet och processen hjälpa en att undvika fallgropar och återvändsgränder. Vi
blev uppmärksammade på det här i det här projektet på, ja, det var helt enkelt två ganska vanliga fallgropar som visade sig även här och som fick, undrar om det inte var de flesta, ja, de flesta arbetsgrupper som var med i processen har någon gång under arbetets gång fått tänka om och kommit på att ja, men det där vi hade bestämt oss för, vi ska nog tänka lite annorlunda. Två väldigt vanliga saker som har kommit upp är det här med att man redan från början, redan innan man har bestämt sig för vad man ska berätta, så har man bestämt sig för hur man ska berätta det. Och gärna kanske med en viss teknik som man har hittat, som man tycker att det här verkar, det här vill vi testa. Och så märker man efter ett tag att ja, men den där kanske inte riktigt är det bästa sättet för att berätta just den här berättelsen. Det är också vanligt att man har en bild av vilka ens besökare är. Och sen när man börjar titta lite närmare i detalj på vilka besökare man har och vilka man skulle vilja ha, så upptäcker man att det kanske inte såg ut precis som man hade tänkt, eller att det i alla fall är mer mångfacetterat. Ja. Målet med interpretationsplanering är ju att attrahera besökare och att också ge dem en så, ja, bra upplevelse av platsen som möjligt. Gärna då med några aha-upplevelser som gör att de går hem och berättar om den här fantastiska upplevelsen och gärna återkommer. Men vi upptäckte också att det finns vinster på andra plan som är väldigt viktiga. Och det har ju också nämnts här tidigare, att den här bildandet av en arbetsgrupp och att tillsammans belysa sin plats är oerhört värdefullt. Det man ska tänka på är att det här är en process som kan vara ganska genomgripande, och det gäller att avsätta ganska mycket tid för att jobba igenom alla de här stegen. Men avslutningsvis så skulle jag vilja säga att vi tror att det här med interpretationsplanering är en metod som kan fungera för alla sorters besöksplatser. Vi tror också att varje interpretationsplan kommer att se lite annorlunda ut beroende på platsens förutsättningar och karaktär och vilka önskemål och vilken omfattning man bestämmer sig för att göra den här planen med. Vi tror helt enkelt att det här arbetssättet erbjuder en ganska stor flexibilitet för att hitta de lösningar som fungerar på just er plats. Ja, eftersom det kan vara ett stort arbete och ta tid, så kan det också vara bra att planera för att den här färdiga planen ska hålla över tid. Och det har faktiskt Jan tagit upp i en utvärdering. Han har sagt så här: vår interpretationsplan ska vara ett levande dokument, lite som en verksamhetsplan som kan fyllas på och förändras över tid. Husbyringen har funnits i 46 år och därför ska vi ha ett 100-årsperspektiv. Ja. Det var det. Tackar så mycket. Får jag gå ner? Du får inte gå ner än. Nej. Jag har också. Kanske någon annan som har en fråga. Är någon som har en fråga om detta? Jag har lärt mig jättemycket nu på en liten stund här om interpretationsplanering. Jag kan säga det, vi är ju här under dagen och jag har arbetat med det här, men också Eva Sandberg som sitter här, och så finns Anders Arnell, min kollega, och Kristina Svensson som jag inte har träffat än, men jag hoppas att hon är här. Ni är där båda två, hej! En liten fråga, det här är ju då initiativ som tas så att säga, och en bit i detta är ju hur utvecklar man det här till någon slags affär? Det här är om berättelser, men tanken är också att skapa produkter och de fyra K:na har jag lärt mig idag. Det var en bra början tycker jag. Hur får ni med er entreprenörer och såna här saker? Är de med i de här processerna? Det är ju själva det här att sätta ihop en arbetsgrupp från början. Att ofta på alla de här platserna som vi har varit på så finns det ju som sagt väldigt många aktörer. Och i lite varierande utsträckning så har man verkligen, man har försökt få med alla redan från början. På vissa platser har man kanske börjat i att ha med ett antal aktörer och sen efter ett tag att man försöker utvidga och få med så många som möjligt. Och jag tror att det är jättebra att ha med allas perspektiv från början, för då är man också, man har den här gemensamma berättelsen, man har en gemensam vision om vad man vill, och så kan man
liksom ansluta sitt eget perspektiv och sina egna aktiviteter till det. Mm, bra. Tack så mycket. Nu får du gå ner. Tack. Ja. Det fanns en fråga, var bra. Varsågod. Hej, Katte Lindqvist heter jag, Lunds universitet. Jag forskar om organisering av den här typen av verksamheter. Jag har inte hört ett enda ord än om ekonomin i den här typen av utvecklingsarbeten. För det är ju ofta så att man har väldigt stora aktörer och väldigt, väldigt små turismaktörer. Hur ser det ut i den här typen av samarbeten? Ja, det tror jag kan se lite olika ut på olika platser. Jag vet faktiskt inte riktigt hur ni har gjort på era arbetsgrupper. Har ni någon? Vilken sorts ekonomi tänker ni på? Själva genomförandet eller? Ofta är det ju en väldigt knapp resurs vad gäller till exempel att utveckla teknologin och sånt eller mjukvara för det här. Är man en väldigt liten aktör så har man inte råd med det. Den typen av frågor, är det här offentliga medel som kommer in i de här projekten eller förväntas man lösa det så att säga, på lokal nivå? Det är ju väldigt viktiga frågor för de som inte är offentliga aktörer. Och det har inte riktigt belysts under någon av presentationerna här på förmiddagen, annars jätteintressant. I just det här projektet så fick ju de här aktörerna, de fick en pott pengar för att utveckla den här produkten. Hur man i framtiden löser det på olika platser, det vet inte jag. Jag tror att det kan se lite olika ut. Jag tror att det kan göra så här, förlåt. Ja. Lena kanske kan ge lite bild av det här vi har sett och hört hittills. Medan jag ber nästa studsmatta att ta plats bakom skranket där borta. Det vi gjorde i det här projektet det var att vi lämnade ett utvecklingsbidrag för att ta fram produkten. Men just interpretationsplaneringen och hela det arbetet som var i samband med planeringen och gå igenom och bilda med arbetsgrupperna, det har platserna tagit själva. Men vi ville på något sätt lite grann stimulera platserna och också forcera fram, kan man ju säga då, en utveckling på vad som skulle kunna, hur de här produkterna skulle kunna ta form och liksom. Det var ju för att få ett resultat och se om den här idén skulle kunna bära genom hela projektet. Det är inga stora pengar, eller det beror på hur man ser det. Varje plats i det här sammanhanget har fått 100 000 kronor i verksamhetsutvecklingsbidrag för att utveckla produkterna. En del har tyckt det har varit jättemycket pengar. En del har tyckt att det var ganska lite. Så att jag tror att det beror på hur man vad det man vill göra och hur man ser på vad man har för ekonomi naturligtvis. Men en intressant perspektiv har varit att det är nog ingen av platserna som har sagt att pengarna har varit avgörande. Utan det som har varit avgörande har varit att få fram idén om vad det är man ska göra. Sen har det varit väldigt många inlägg på att då brukar finansieringen lösa sig. Det är min erfarenhet. Jag tittar lite sådär. Jag vet inte riktigt var frågan kommer ifrån här, så att men jag tror att jag har prickat in. Ja. Var det svar på din fråga just nu? Ja, det är en svår fråga. Men det är ju viktigt när man går ner på den lokala nivån att titta på vår ekonomi. Absolut. Så, vi tar med oss frågan till resten av dagen. Och ni vet hur Lena ser ut, så vill ni veta mer om finansiering just de här projekten så kan Lena det alldeles utmärkt. Tack. Då ska vi studsa lite. Och vi som ska göra det är Sofia Händel från Visit Roslagen som jobbar med destinationsfrågor och destinationsutveckling. Vi har Marie Östblom från Bergslagssatsningen. Du ska få berätta lite om vad det är också, för att det har nämnts flera gånger idag. Göran Blom från Naturvårdsverket och Karina Ringstad från SGU som håller i stenen så att säga. Lite olika vinklingar på detta och vad ni har hört. Ska vi börja med dig Karina? Mm. Den är på antar jag. Hej, jag är alltså geolog och jag tror jag är ganska ensam här att vara geolog och kommunikatör. SGU, Sveriges geologiska undersökning, vi jobbar ju med berg, jord och grundvatten. Med allt från egentligen hur jordklotet skapades, de berättelserna om varför malmen finns där den finns till exempel och hur landskapet ser ut. Till frågor som rör
metall och mineraler idag som vi behöver. Och jag får massa tankar. Ska jag berätta dem nu eller senare? Ja, du kan i alla fall släppa en utav dem. Vi har ju pratat mycket om dialog och möten. Jag kommer från en 2-dagars konferens med mineralnäringen. Där pratar vi också mycket om dialog och näringens behov att förklara vad gör vi egentligen? Vad gör vi i Sverige och vad händer i världen? Och jag tänker, här pratar vi om dåtidens gruvor. Och för mig är det ju väldigt mycket kopplat till geologi och mineralförsörjning. Här har man ju tillfälle att prata dåtid, nutid, hur ser det ut idag? Kopplat till de frågor som är jätteaktuella idag om råvaruförsörjning. Varifrån vi ska ta det, hur det ska se ut, miljökonsekvenser och också framtiden. Sen måste jag också säga, eftersom jag då brinner för geologi, att här finns ju också berättelser som jag ser och tänker så mycket. Jag var så glad när Långban berättar om vulkanutbrottet som ligger i grund. Det är otroligt spännande berättelser som man kan knyta ihop med kulturlivet. Mm. Så det finns många mer berättelser att berätta? Det finns mycket. Jag börjar där, tror jag. Apropå Jans 100-årsplan där, så finns det mycket mer att berätta om. Göran, Naturvårdsverket tillsammans med Riksantikvarieämbetet. Det tycker jag är en kul kombination, bara det. Och det här med det här sättet att berätta historier eller berättelser och så. Vad tänker du? Ja, på så här, vi, tillsammans med Riksantikvarieämbetet har vi jobbat ganska länge. Jag har jobbat ett kvarts sekel. Olika sätt. Jo, när det gäller dagens ämne så tycker jag väl, menar, i allt väsentligt tycker jag det är jättebra. En del av det är inte nytt. Menar, jag har ganska många exempel på att man har jobbat så här på olika sätt och gör det. Och det finns, jag tycker att det också finns en trend på många håll att man så att säga, i berättelsens form försöker så att beskriva saker och ting som kompletterar den här med mer traditionella fakta- och kunskapsinriktade informationen eller kommunikationen. Och det är just de komplement som jag tror att det här kan vara väldigt bra. Och man, som exempel som inte är nämnda här kan ju se, vi har jobbat väldigt mycket i biosfärområden som vi har 5 stycken av i Sverige. Och en effekt av det jobbet som de gör, som är väldigt, alltså det är lokalt förankrat och så vidare, det är att skapa alltså någon form av känsla för området. Att man blir stolt över området. Och det finns ett jättestort engagemang runt om. Och det gäller liksom att kanalisera sånt här, den energin som finns åt rätt håll. Va? Så kan man komma väldigt långt. Och engagemanget och känslan, stoltheten skapar ännu mer engagemang. Va? Och sådär. Så att de delarna tycker jag är väldigt bra. Och det är bara att jobba vidare. Men om man ska fundera så med tanke på hur utvecklingen i världen så funderar jag över saker som jag förmodligen inte hade haft en tanke på för ett år sedan. Men alltså med ökad faktaresistens, och nu har vi lärt oss ett nytt begrepp, alternativa fakta och så vidare. Och det finns alltså trender i sånt och särintressen som ibland inte är särskilt rumsrena som tar sig plats där. Och utnyttja den här typen, alltså berättelse för att skapa sånt som, alltså det finns en viss, jag skulle vilja höja en viss varningsflagg ändå för att det kan komma krafter som man inte egentligen riktigt kan hantera. Och bara som ett konkret exempel så tänkte jag på det här, det var ju ganska hett för några år sedan, man säger, vad heter han, Bob G. Lund och Ale Stenar, så förstår vi de flesta vad jag tänker på. Nyligen har det varit en debatt i åtminstone Stockholms-tidningarna om normkritiken och museernas roll och så vidare. Så att det finns ett antal sådana här alltså som man behöver förhålla sig till. Så att man inte blir hijackad, så att säga. Ja, det finns ju sådana exempel också. Alltså att religiösa grupper liksom tar över och driver åt ett visst håll som kanske inte alla... Jag tror att vi har ett uppslag här, Lars, till en ny konferens om hur vi hanterar fakta på olika sätt och vem som har rätt att hantera fakta inom citationstecken. Alltså, berättelser är väldigt bra, men jag tänkte på det som min mamma brukade, hon sa någon gång, och det tog hårt, upptäckte jag, att man ska inte narras.
sa hon. Och förmodligen hade hon rätt. Och, ja. Alltså berättelse, narrativ är ju samma ord som narr och narra. Alltså som egentligen betyder skoja, luras, ljuga. Ja. Och en god berättelse är nästan aldrig helt sann. Va? Utan kryddan är någonting som man lägger till som gör liksom att den tar verkligen. Men det finns en viss problem. Ja, vi kan komma tillbaka till det. Jag tycker det är ett jättespännande ämne faktiskt. Lotta. Förlåt, Marie menar jag. Marie. Det är jag. Jag blev så till mig här så att jag säger fel namn. Ja. Du såg en hel ny konferens framför. Ja, nej, inte riktigt. Fortsätt, Marie. Ja. Nej, men jag har ju äran att få, jag har jobbat med Bergslagssatsningen sedan 2007. Och jag måste bara snabbt, för ni har ju hört talas om det begreppet, och jag ska snabbt bara beskriva det lite grann. Och det är ju en stor satsning, en 10-årig satsning faktiskt på kulturmiljöer. 14 utvalda kulturmiljöer i Bergslagen som vi har och håller på att utveckla till bättre besöksmål. Och initiativet det kom ju från länsstyrelserna i Bergslagen, och det är ju Värmland, Västmanland, Örebro, Gävleborg och Dalarna. Det är de fem. Och sen har vi också fått med regionerna och EU. Så vi har kört i 5 olika etapper för att få finansiering. Apropå det här finansieringen så har vi blivit tvungna att skriva fram olika etapper för att få till den här 10-åriga satsningen. Och huvudman för det här det är ju intresseföreningen Bergslaget. Där jag är anställd som projektledare för Bergslagssatsningen. Sen har vi Anders, Alma och Birgitta här inne också som jobbar med mig. Och där kommer ju medlen, så ni förstår ju att medlen kommer lite ovanifrån, men behoven underifrån. Det är ju 14 fantastiska ställen och bruksmiljöer som jag har fått jobba med under de här åren. Och många, nästan alla är här i publiken. Bland annat Jan och Åsa sitter ju där borta. Och vi har jobbat med lokala arbetsgrupper där behoven kommer fram och där vi har sagt så här, vad är det för behov som måste lyftas och måste jobbas med för att få de här till bättre besöksmål? Att få gå från en kulturmiljö som ibland bara var en miljö, bara, till att vi ska få det till besöksmål. Så det har varit väldigt mycket jobb med produkt- och affärsutveckling. För vi har inte lagt oss i de här byggnaderna och tak och alla sådana grejer, utan det har varit verksamheter. Att få igång verksamheter. Och från början var också Riksantikvarieämbetet med i initieringen. Så det är jättekul att vi har jobbat så bra och så tajt även under den här mineralstrategin då. Bra. Sofia, du måste läsa innan till det här så jag inte säger fel igen. Sofia, jag vet ju vad ni heter. Du jobbar ju med destinationsutveckling och på ett helt annat ställe då. Ja, men hur tänker du? Jag kommer ju från Roslagen då, så jag är representant för Roddarlagen. Mm. Ja, men de här frågorna, de ligger ju mig varmt om hjärtat och får tacka för jättefina presentationer. Jag inser ju att vi jobbar ju också mycket med det som faller in under dagens tema med interpretation och tematisering och så. Men vi kallar det kanske inte för det då. Men vi jobbar med storytelling och bottna i identitet och produktutveckla, skapa mer och mer rika och lärofulla upplevelser för våra besökare. Både inhemska, svenska och sen så nu mycket med att locka internationella besökare också. Det ställer ju andra krav kanske, och vi vill gärna överträffa deras förväntningar och kunna ge dem en fin upplevelse. Jag tycker det har varit jätteintressant. Jag tror att det här är liksom en bra metod för att koppla ihop det som man kanske jobbar med lite här och där annars. Så med värdskap, ambassadörskap bland och ny teknik för att levandegöra någonting och lära om våran historia och sådär. Så jag tror att det funkar jättebra, och särskilt om man ska produktutveckla, att man hittar den här gemensamma röda tråden och att man inom ett besöksmål kan hitta det här temat som man kan knyta an till från olika håll, oavsett om man är guidar eller man driver ett café eller man jobba med någon teknisk lösning med poddar eller appar eller någonting sånt där. Så det tror jag är jätteviktigt. Mm. Kort fråga, jag släpper in Marie här. Jag har bara en fråga. Ni jobbar ju om destinationsutveckling. Det handlar ju om en affär. Hur får ni företagarna med er på det här?
Ja, alltså vi är ju destinationsbolag. Vi försöker ju liksom, förutom att ha turistinformation och marknadsföra regioner och sådär, så jobbar vi mycket med att liksom stärka våra företag och hjälpa dem att få bättre affärer. Så att det är ju... Får du någon feedback? Ja, men absolut. Det får man ju. Och många är ju intresserade. Man vill ju ta sitt företag vidare, få fler... med ökad kunskap, hur kan man få en bättre affär, få fler gäster att komma och så vidare. Så jag känner nog att engagemanget är hos många väldigt liksom stort och man är intresserad av att lära nytt. Och ibland kanske man känner att man inom ett besöksmål så man är jätteduktig på det man gör, men man kan behöva en nytändning och då tas det väl emot. Ja, men det tycker jag. Absolut. Och när det kommer lite infallsvinklar utifrån, som sagt, det är inte bara vi som kommer och pratar hela tiden, utan vi försöker ta in duktiga människor och inspiratörer när vi vill starta något nytt. Så är det ju. Ja, Marie. Jag tänkte också på det att vi bygger ju väldigt mycket en infrastruktur. Det är därför det har tagit så lång tid. Vi skulle behöva 10 år till för att bygga en infrastruktur för att få den här bodyn eller den här massan av besökare för att en entreprenör ska kunna se att det finns en affärsidé. Så det offentliga behövs, bidrag behövs till de här miljöerna för att kunna bygga upp först och sen göra affären. Och det där är ju viktigt för att kunna komma fram och bygga upp. Då behöver man ju ha de här planerna. Så interpretationsplanen är ju fantastiskt bra för att det just lyfter alltså besöksperspektivet. Vi jobbar ju väldigt mycket med strategiska planer. Jag menar att man har en affärsplan, en utvecklingsplan, man har en vision. Man samlas kring en enda vision. Men där tycker jag att just interpretationsarbete har fört in besökarperspektivet väldigt. För vi ska inte ge en upplevelse, utan det är besökaren som ska få en upplevelse själv. Det tycker jag är en stor skillnad. Och det har varit väldigt bra med den här interpretationsprojektet. Och jag släpper till det här med produktutveckling och affär, för jag tycker det är så viktigt, för annars så blir det bara intressanta projekt. Och då tänker jag på det du sa, Göran, om det här med berättelsen och så, och vikten av att den är trovärdig och hyfsat sann i varje fall, om vi tolkar det du sa. Då måste man ju utbilda företagarna också så att de berättar rätt historia, eller hur tänker vi där? Ja, alltså rätt historia vet jag inte. För det är klart att personligen så har ju alla sina egna bilder och så vidare. Men det, alltså min varningsflagg var väl mer att när särintressen så att säga, försöker driva saker på det här sättet. Men jag tror i för sig att det här, med tanke på att det handlar om besöksnäring och så vidare, så alltså de egenföretagare, de entreprenörer som jobbar med de sakerna bör ju ha tillräckligt egenintresse i att vara med. Men så min erfarenhet från Naturvårdsverket när vi har så där finansierat den här typen av samverkansprojekt på lokal och regional nivå är att alltså myndighetssidan, organisationer, ideella föreningar brukar inte vara något problem att få med. Men just företagarna, entreprenörerna, är svårt att få med. Därför att för dem är en ekonomisk förlust varenda timme de sitter i ett möte. Så är det. Och det är ett problem. Det går så länge som man kan gödsla med pengar uppifrån. Men så fort alltså pengarna försvinner, så försvinner också väldigt många av dem som man faktiskt väldigt gärna hade velat vara med. Därför att det är ofta de som vet hur det faktiskt... Alltså, vad är det som fungerar? Vad är problem? Alltså, konkret i vardagen. Ja. Carina, då kommer vi in på det här med mineral och gruvnäring och så. Nu ska de här utveckla miljöer och göra det trevligt för folk från Holland att komma och promenera i vacker natur. Och så ska du öppna gruvorna igen. Hur hanterar ni det? Det blir nog inte jag som öppnar gruvorna. Men de näringar vi jobbar mot är såklart intresserade. Jag tror att det ligger i näringens intresse att också visa vad man gör. Och svensk gruvnäring idag, även om vi har mycket diskussioner, är ju både högteknologisk och tar ett väldigt stort ansvar. Så att de är ju intresserade av att berätta det här. Det pratar vi om gruvnäring på de orter där det är aktiv gruvnäring. Det är många ganska insatta det. Men pratar vi resten av Sverige, som är större delen av Sverige, så är de flesta har en ganska vag bild av vad svensk gruvnäring är idag. Men också det som många av er jobbar med, vad det var igår. Så att jag tror att det ligger i näringsintresse att samverka och också få en möjlighet att berätta. Det här är vad vi gör.
Det här är vår historia och där kan ju många av er bidra. Och så här ser det ut idag. Och här är framtiden. Så här tänker vi framtiden. Så det är ju inget motsatsförhållande. Sen vet jag att du har pratat att det är kanske svårt att ordna besök i en aktiv gruva för det är mycket säkerhetsbestämmelser. Det är ju en produktion som pågår. Mm. Men det finns ju ett intresse och det finns ju idag besöksgruvor också kopplade till de aktiva gruvorna. Mm. Så jag tror det finns en stor utvecklingsmöjlighet där. Och lite det här som vi har pratat om, sätta saker i ett sammanhang. Och för mig blir det ju ett bredare sammanhang när man kopplar in näringen på det sättet. Och geologin också då, som egentligen är basen då till varför vi har de här både historiska aktiva gruvorna. Mm. Så det, jag tycker om den här tanken med sammanhang och förklara en berättelse. Mm. Vi måste bryta där. Tack ska ni ha. Tack så mycket. Och tack till våra föredragshållare också. Stort tack.